God dagens allihopa. Idag har vi en liten mikrofon här. Så ni ska höra bättre vad jag säger. Det ser lite konstigt ut när det lyser en blå lampa där. Så titta vad vacker jag är. Härligt att ni är här igen. Det var ett tag sedan jag spelade in videos faktiskt, för att jag låg så vansinnigt långt före. Och det var ingen bra. Det var ingen bra. Och sen har jag fått någon som sagt att det varför är dina videos bara 480? Ja, det undrar jag med. Så nu testar vi att spela in med telefonen igen. Så, men det här ska vi avveckla senare, hör det mig. Liksom, jag får fixa någonting till den så att inte, det här syns mitt i bilden. En myggmick eller någonting, det har jag där uppe, så jag får hämta det. Men hoppas ni har haft en bra tid och nu är tillbaka det gamla vanliga igen och kör inte så långt framför, utan det är mer aktuella videos. Så det är väl kanske lite trevligare. Tack för ni är och vi kör på. Häng med. Så där, ja. Det blåser lite, men jag hoppas ni kan höra mig ändå. Nu ska vi se här. Vi får ta bilen bort till byn. Så när frugan suttit i den så blir det väldigt mycket jobbigare tycker jag faktiskt. Jaja. Jag tänkte jag skulle haft min mobilhållare där, men den är borta tydligen. Den har jag väl tagit bort då. Nu har vi mikrofonen i myggmikrofon istället. Jag hoppas ni. Det här är jobbigare med mobilen, man ska filma. Man inte kan hålla fingret vad som är, för det blir så här. Här ser ni en massa ved jag har tagit hem från jobbet. Trasiga pallar och skit. Ja, då åker vi. Vi ser om den här mikrofonen fungerar med vindljud. Jag skulle gärna vilja ha en sån här. Man hugger ved också. Ja, vad bra. Undrar om de har någon sån. En julgrejer har de. Massor. Kolla här. Det var ingen husbil i. Va? Det är ju sån här. De vickar på huvudet när man kör. Jag ska inte den. Sån skulle man ha i bilen. Nej, det var 50 spänn. Nej, lite dyrt. Faktiskt. Nu är den här då. Precis. Här har de laddat upp för julklappar kanske. Eller något. Men. Ska se om de har en sån här vidgrej. Vi går och frågar det faktiskt. Nej, de hade ingen sån som alla gör reklam för. Det var lite fint. Men man vill ju köpa den riktiga då, så man inte köper den som är för billiga. Så jag funderar på om man ska in på Konsum här. Nej. Nej. Jag har inte råd med det nu. Jag har betalt min räkning. Ja. Jag ska åka hem och värma oss igen då. Det är finkallt ute. Ja, jag måste säga att det är lite svårt. Kom igen, Lima. Att liksom 200. De går åt varsitt håll också. Så ska jag, nej, så. Och så ska man filma. Och så ska man stoppa 200. Det är lite svårt, men jag gör vad jag kan. Lugna ner dig nu. Åh, kystanus. Inte lätt att vara youtuber och hundägare samtidigt. Nej, nu får ni sluta.
Ja, vi gör vad vi kan. Så, stanna. Stanna, sitt. Duktig tjej. Så får man göra. Ja, det här var inte lätt att filma och gå ut med 200 samtidigt. Det ska jag tala om. Och så som sagt var det här. Kom nu. Kom nu. Så, kom igen. Det blir en väldigt kort runda där. Går de åt varsitt håll. Och irriterande. Åh. Så, nu går vi hem igen. Det här funkar inte. Ja, ja. Man gör vad man kan. Och så har det här snott 1000 gånger runt här nu. Åh! Det här var inte irriterande. Ja. Det är ingen som går ut med hundarna. Jag ska gå ut med chefen, men Nima, jag menar, Nala kan ju hoppa ut i trädgården och kissa och bajsa i värsta fall, men Nima gör ju inte det. Så då får jag gå ut med bägge två. Ja, men där har vi redan sniffat nu, så nu går vi. Det jobbiga att vlogga med telefonen är ju att kameran är där och man tittar oftast där. Så det blir lite fel. Och sen dessutom den här frontkameran. Jag gillar ju att visa mig själv som person på kameran. Och bakkameran på mobilen. Jag vet inte hur, jag vill gärna se hur det blir för att man ska se hur man är i framen så att säga. Så man är rätt inramad. Nu ska vi se här. Nu ska vi försöka ta oss an det här. Som ni ser här inne. Nu kanske det blir lite vindbrus här, men nu får ni leva med. Som ni ser här. Det börjar bli lite fullt här. Jag menar, vi har ju den veden, va? Men jag tar hem massa sånt här skräp från jobbet, för att den här fick jag från ICA igår. Ganska stabila. Det lät jättebra att elda sånt här, men i det här nuläget har man inte mycket att välja på. Går inte få tag på någon ved. Däremot tänker jag inte såga upp de reglarna där. För de ska jag ha att bygga med sen. Ja, så det är bara att sätta igång. Inget att vänta på. Det är bara att köra igång. Aj, aj, aj. Alltså jag vet att det hade gått snabbare att ha en annan form av såg, men det blir den här sågen nu bara. Jag kanske kan köra två på en gång. Det kan inte funka så bra med den här tigersågen. Jag kan testa. Ja, det var en kvist där. Det var därför det inte gick så bra. Då skulle jag veta att alla skulle köpa så fruktansvärt mycket ved. Så att det inte blir något kvar till mig, så hade jag köpt ved för hur länge sedan som helst. Ändå tyckte jag var tidig om att köpa ved, men det hjälpte inte. Oj, vad små de bitarna blev. Tur jag har spik-tramp på skorna här.
Oh, shit, jag blir trött på det. Jobbigt. Ja, mina vänner, det var så spännande det blev idag. Men jag fick bort det här i alla fall. Härifrån. Sen har vi gjort det här, ska vi se här. Ska vi se. Det börjar likna någonting här, men... Jag vet, ni ser kanske inte så bra här, men... Nej, ni ser ju ingenting. Den är nästan halvfull i alla fall, så... Då så... Då har vi gjort det som vi tänkte göra idag lite. Så får vi göra lite imorgon också. Och så får vi se hur den här vloggen blir med mobiltelefonen. Man försöker ju allting för att det ska bli så bra kvalitet som möjligt, men... Det är inte alltid det blir det ändå. Nu ska vi se, ska vi stänga här med... Åh, hej då! Det är lite kyligt här ute, så jag tror jag går in faktiskt. Faktiskt. Men eftersom kvällen nu lider mot mörker, eller ja, klockan är bara 4 eller någonting, men det blir ju mörkare fortare nu, så att det, vad ska man göra? Det är liksom bara att leva med det. Sen har jag min sån här då. Festivalmössan. Jag bara tog en låda, det var den som dök upp. Men trevligt att ni var här. Jag vet att det var inte så mycket action idag. Men för er som inte visste det så, eller undrar, så är jag ju naturligtvis bra från min skada och allting sånt där. Som har varit de senaste 2 månader kan man säga. Och som jag sa i början, det var inte bra att ligga så långt före som jag gjorde faktiskt. Jag skulle kört varannan då. Och vloggarna tills de vloggarna var slut, så hade det inte blivit så långt emellan. Men ja, det blev vad det blev. Nu är vi tillbaka på banan igen och vi kör i gamla vanliga. Men nu säger jag tack för idag, ha det så bra. Och varje sekund en chans ändå allt. Och fin badring. Hej då!